Hej. En variabel är ju en bokstav som du använder när du inte vet vilket värde du ska använda. Det vill säga då använder du dig av variabler. I det här kapitlet ska jag visa dig att hur du räknar ut värde av ett uttryck när du vet vilket tal som gömmer sig bakom denna bokstaven. Vi ska ta två exempel. Eller egentligen blir det tre, för det första har två A och B. Så här är mitt uttryck, mitt variabeluttryck. 3x plus 1. Vilket värde får det här uttrycket när x är lika med 2? Det vill säga, nu vet jag att x är talet 2. Vad blir då det här om jag lägger in 2 där? Så alltså nu har jag att x är lika med 2, så byt ut x mot en 2. 3. Nu minns du att regeln gäller ju att om du har en siffra och en bokstav så behöver du ju inte skriva ut gångartecknet emellan. Men nu byter jag ut bokstaven mot en siffra. Då måste jag ha gångartecknet. Det vill säga 3 gånger 2 plus 1. Och nu gäller räknesättens ordningsföljd. 3 gånger 2 är 6. Och 6 plus 1 är lika med 7. Det vill säga det här uttrycket får värde 7. När x är lika med 2. I B ska vi räkna ut att vilket värde får det här uttrycket om x är minus 3. Kom ihåg, variabel betyder att det kan variera. Så därför kan du anta olika värden. Alltså byt ut x mot minus 3. 3 gånger minus 3. Du får inte skriva två tecken efter varandra, så du måste ha en parentes nu. Annars blir det gånger och minus efter varandra. Så en parentes runt minus 3 och sen plus 1. 3 gånger 3 är 9 och plus gånger minus är minus 9. Så det blir minus 9 plus 1. Och minus 9 plus 1 är lika med minus 8. Så det här uttrycket får värdet minus 8 när x är lika med minus 3. Ibland kan det vara så att du har två saker du ska lägga in. Beräkna arean av en triangel med hjälp av formeln. Det här vet du, det här är formeln för triangel. Arean är basen gånger höjden delat med 2. Alltså b gånger h delat med 2. Då basen är 5 meter och höjden är 4 meter. Så lägger in det i formeln. Det vill säga arean är lika med b är 5 meter. H är 4 meter. Och sen delat med 2. Räknar vi täljaren först. 5 meter gånger 4 meter, det är 20 kvadratmeter. Och sen delat med 2, som är lika med 10 kvadratmeter. Det vill säga, ibland är det bara en bokstav du ska byta ut. Men ibland kan det vara två bokstäver. Beror på formen eller uttrycket som du har. Lycka till!